Checkproof hjälper företag över hela världen att nå sina mål. Det är ett digitalt verktyg som förenklar arbetet med hälsa och säkerhet, miljö, kvalitet och förebyggande underhåll. Service, incidenter, avvikelser och kontroller utförs direkt i appen. Funktioner som skräddarsydda checklistor, schemalagda intervaller, möjlighet att ta bilder, rita, ladda upp dokument samt arbeta offline gör det enklare att utföra viktiga uppgifter. Informationen färdas snabbt och smidigt genom hela företaget och ger dig en värdefull överblick. När alla i teamet kan dela rätt information vid rätt tidpunkt kommer ni att uppleva hur kraftfull fungerande kommunikation kan vara. Checkproof visar trender och statistik som hjälper dig att ta bra beslut, planera framåt och få kontroll. Oavsett bransch eller storlek på företag, Checkproof skapar struktur och gör din vardag enklare. Keep it simple. Make it happen. And hey, let's Checkproof!